Jättekul att vara här. Välkomna ska ni vara. Höstens TV Tillberga. 1 september. Det är ju nästan i alla fall sommar. Men de flesta semestrarna är slut nu. Så nu kör vi och försöker göra en så bra höst som möjligt tillsammans. Fortfarande lite pandemi. Eller inte så lite. Det är ju en pandemi. Vi är mitt i det. Men vaccinationerna börjar komma. De flesta, många är vaccinerade. Och restriktionerna är vi tvungna att följa fortfarande. Men vi kommer göra vårt bästa för att vi ska hitta på någonting kul tillsammans. Och det som händer nu redan på lördag faktiskt. Det är att vi tar upp Bullan Barnscen igen. Stilt i nästan 2 år. Men nu kör vi. Och det är på Bussebergsparken. Vi kan ju inte vara i Medborgarhuset på samma sätt än. Men det blir vid klassisk mark. Bussebergsparken vid dansbanan. Och det blir nu på lördag. Alla mot alla med fjärde teatern. Fri entré. Men föranmälan. Begränsat antal platser. Och man gör en förfrågan på event@tillbergags.nu. event@tillbergags.nu. Så återkommer vi om att ni har fått en plats. Som sagt, begränsat antal platser. Hoppas ni har förståelse för det. Vi kommer inte att kunna bjuda på fika på samma sätt med de här restriktionerna som gäller. Men vi kommer att ha trevligt tillsammans ändå. Ta med någonting eget att sitta på, som sagt. Ta med någonting eget att sitta på. Så syns vi på lördag. Bussebergsparken, Bullan Barnscen. Visst är det kul att vi kommer igång med lite grejer, och som sagt, det är fortfarande restriktioner. Vi håller på för fullt med aktiviteterna i våra verksamheter, till ITGs verksamheter. Vi kommer att komma med information om vad det är som gäller, när vi kan öppna upp restaurangen och mötesplatsen och sådana saker. Vi följer det här med spänning. Men våra projekt där föreningar och organisationer går samman för att skapa goda förutsättningar. Ni har hört om förut Samsyn Tillberga som jobbar mot barn och ungdomar, och Aktiv Fritid för alla som jobbar mot äldre och funktionsnedsatta. Där kommer att vara en hel del projekt. Jag kan nämna ett som har varit nu. Det är att Samsyn Tillberga har finansierat 4 stycken nya campingbord att ha utanför fritidsgården. Så att det blir enklare att hålla mellis, käka lunch, fika och hänga utomhus. Det är perfekt, ja. 4 stycken jättefina bord. Tack säger vi till Samsyn. Och fritidsgården, där är man ju välkommen nu när skolan har börjat. Och vi har dels fritidsklubben för 10-12-åringar. Sen har vi de för de lite äldre barnen upp till 18 år är välkomna till fritidsgården. Och titta vilken fin skylt vi har fått. Och där man ska också när man kommer till fritidsgården, där finns det massa olika aktiviteter. Och bland annat så finns det då TB Event, som är ju en förening för ung kultur. Vill man vara med på fritidsgården och gå på högstadiet där, så är det stora möjligheter att göra roliga event tillsammans. Så TB Event, ta kontakt med fritidsledarna där, så berättar de mer om det. Det är en kul grej. Vi kör olika typer av det. Kan vara Halloweenfester, det kan vara teater, det kan vara gamingkvällar, vad som helst. Hör av er. Annars så är det ju fullt upp med att planera för en spännande event här som vi kommer att kalla för Bergstrandsfestivalen. Vi kommer att fortlöpande informera om det. Den kommer att ske när restriktionerna blir bättre eller blir borta, helst till våren 2022 är väl arbetstiden vi jobbar mot. Det kommer att bli en Bergstrandsfestivalen. Håll ögonen med information om det. Sen har vi Tillbergabladet, kommer ut här i oktober. Då kommer det komma en hel del information om bland annat det här projektet med Trafikverket när de plockar bort den här och bygger ny bro över järnvägen. Det kommer bli att presenteras författare som släpper böcker och annat spännande, och lite aktuell information också om våra verksamheter och TGS generellt sett. Så har du någonting som du vill att vi ska prata om, det har vi sagt förut i Tillbergabladet eller här på mina små TV Tillberga inslag, så hör av er på anders.flodstrom@tillberga.nu. En sak som jag också vill slå ett jätteslag för, det är att vi finns ju på så många plattformar. Vi har Twitter, vi finns på Facebook, vi finns på Instagram, vi har vår nya fina hemsida och Tillbergapodden, där man nu kör 2 gånger i månaden, och mycket relaterat till intressanta personer från Tillberga eller anknytning till Tillberga. Så Tillbergapodden finns på Spotify, Podbean. Missa inte det. Ja, det var allt för första gången här i hösten, och jag ser fram emot att vi träffas snart igen. Hör av er om det är någonting som ni vill att jag ska ta upp. Tills dess, ta hand om er där ute, så hörs vi.